Ups. Oh, hui. Hey, Minerwende. Hey. Söndermorgen. Was kann man sagen? Minus 6 Grad. Först en anmärkning till Einstein igen. Vad säger jag? Jag tror att jag slutar med Einstein ett tag. Jag sa för två videos sitt ångrandet innan döden, typ. Att han skulle ha blivit helst Schuhmacher eller tiggare. Hausierer, om man så vill, som det heter på tyska. Man säger. Det stämmer inte. Det var lite konstigt med den där Schuhmacheren. Det var inte Schuhmacher som han... Jag var inte så riktigt säker om det var Schuhmacher eller skräddare, vad han sa. Han sa ingenting om de båda två. Han använde ett ord på tyska, Klempner. Klempner är VVS-tekniker, om man så vill. Bara för att vara korrekt. Annars är alla mina saker som jag pratar om här, än så länge i alla fall, alla fritillgängliga på nätet. Alla, om man så vill, jag vill inte säga fakta, jag hatar ordet fakta. Men alla de sakerna som jag beskriver ur min vinkel är alla fritillgängliga. Så det var till detta. Nu till någonting annat mer angenämt. Idag var det ju boktävlingens slut klockan 9. Och där man skulle skriva en remsa. Och remsa och remsa, man skulle skriva en julremsa eller julklapp grej. Nu är jag ju inte svensk och jag har inte ordförrådet så att jag har sådana rimningsgrejer som mod och klok, så typ så. Det kan jag inte så riktigt. Antagligen. Men jag tänkte mycket efter vad man kan skriva i de där tiderna. Och sen också julklapp och så. Jag tänkte faktiskt flera timmar igår kväll. Och gick upp och ner och gjorde olika... Jag har så min konstruktionsväv vad jag gör och... Så det ser ungefär så ut, så lite grann. Så ser det ut. Så. Jag måste tänka mycket. Och sen har jag skrivit den här remsan. Den kom ut, den kläcktes till slut. Och den är bra, tycker jag. Den är säkerligen, den vinner säkerligen inte. Men det är min remsa, min metafor. Och jag tycker den är bra. Jag har skrivit den också där på min sida, men jag kan ju läsa den en gång till, vad jag har skrivit. Jag har skrivit en avslutningsgrej, den här. Och när man, den där situationen måste man tänka sig uppstår när man får en bok som present. Okej? Okay? Det är bara en mening som jag skriver. Du som får en bok till jul och läser den närmar sig paradiset. Drömlandet utan rädslor. Peter Platzer, kan man säga. Tack så mycket att ni lyssnade. Jag tycker den är bra. Kan jag läsa? Jag tycker den är så bra. Och ni kan naturligtvis tänka igen att jag är inbildad eller så. Jag tror inte att jag är det där. Den som får en bok till jul och läser den närmar sig paradiset, drömlandet, utan rädslor. Det var den. Ska se vad de skriver sen på. Eller vad hur tävlingen blir. Tittar lite grann.
Ja, in der Beitrag. Klokkanie war in Auftritt, also für 11 Minuten sind. Blieb es beieinander. Oh. Und dann kannst du ja sehr in Gongtil noch und denkst QBT, Konjunktiv Therapie, QBT. Und ich vorher selber gissen, welches Land zum war first Elassist hat Inführer das am Therapieform. Auch derefter hört es so gut derefter, flera oder senere. Men KBT är ett ganska intressant ämne eftersom jag tror KBT, alltså det låter så efter terapi. Det är ju på något sätt också en terapi. Och det är ju också, men kognit, alltså detta meningen med K, alltså med alla de där konjunktiv beteende sakerna är ju att man utvecklar sig i alla fall. Tycker jag. Och det hade jag i en för många, många år sedan. 20, för över 20 år sedan har jag faktiskt på Stockholmscentralen alltså i pocketshoppet köpt en bok om KBT. Jag tror det var det inte tillåtet som terapiform från Socialstyrelsen och vem som gör sånt här, som vet. Och den boken heter De 10 största misstagen som en vettig människa kan göra. Eller så. Och det finns några exempel hur vi funkar som människor med våra hjärnor. Och ett exempel är, vill jag komma med ur boken. För att den är så, jag tycker den är bra. Den handlar om hur vi i princip inom en millisekund kan tänka precis 180 grader tvärtom. Det konstigt. Och det enda exempel vill jag kort komma, alltså jag måste beskriva lite grann. Det är inte så. Alltså man föreställer sig vinter. Mycket snö. Och en apotek. Okej. Och framför apoteken har apotekaren röjt 2 parkeringsplatser att bilarna kan parkera. Och det finns lite folk i, lite kö i apoteket. Sen kommer en man rusande med sin bil. Ställer sig tvärt över båda parkeringsplatser. Rusar in i apoteket, går förbi kön. Oj, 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 vilken grej i Sverige. Går förbi kön. Och fram till apotekaren och jag vill ha detta och detta. Och alla i kön undrar, hej, vad är detta? Oförskämt ställer sig där som en idiot där på parkeringsplatsen, rusar in i och kommer in och så, vilken oförskämdhet. Sen gick han ut och körde iväg igen med bilen. Och apotekaren sa, ni behöver inte vara upprörd. Vi har fått den medicinen som hans son behöver. Och det är överlevnadsviktigt. Och med en gång tänker alla i kön, oh my god, hoppas att det hjälper för sonen. På grund av sitt informationsläge har man fått en annan inställning med en gång. Jag tycker den där exemplen var ganska bra. Och den där boken är från Aaron Beck. Alltså, det är egentligen en populär, alltså Aaron Beck gäller som den moderna
Wegen der Opfinnerin von einem Psychologen, einem Amerikaner, KBT. Und deren, wegen ein populär, ein Journalist zum Überschatten. Außer mehr, er tückt dann ja ganz, also auch so, um den er natürlich wie es lite populär wissenschaftlich, so tückt er den der Buch eine Leswert, den er so schockeller. Der jenem Goldman, Theo, so eine Apotheksgreie, Typ, man kjenner igen sig. Och detta väcker eftertanke hur man själva funkar. Och KBT, det är ju i princip också ett öppet, va? Alltså alla de som har psykologiska problem, det finns ju hur många terapiformer och vad vet jag som helst. Och KBT passar ju i vissa fall, den passar inte överallt. Men den som sysslar med saken, den får upptäcka sig lite grann på nytt. Aaron Beck. Ah ja, det är till KBT. Söndag, ni som kanske har märkt att ja, min grej hier i Herring, den håller just nu naturligtvis på i första hand om någon slags dokumentation om våran tid just nu. Jag tycker att det är viktigt. Vi lever i en väldigt speciell tid. Och då finns ju i alla fall mina videos delvis för en del av detta. Det är lagrat på YouTube och jag har dem naturligtvis också själva på datorn. Intressant. Jag ska börja titta lite grann på hur omöjligt jag var i mina första videos eller så. Ja, idag är det igen Herräng, också lite dokumentation egentligen bara. Men framför allt Herräng, alltså det uppstår nu situationer där vi började. Jag pratade med två underbara människor. Det uppstår nu situationen där den där vaccinpasset och alla de där rädslor som hänger ihop med detta, det blir för dem väldigt jobbigt. Eller blir för dem väldigt jobbigt. Detta spelar i alla fall roll. Och alla människorna som jag träffar, de är alla väldigt på något sätt pratsamt och de vill i något avseende ha en annan uppfattning om den saken som händer nu. Därför lyssnar de på mig väldigt noga. Ja, det är en söndagsgrej. Morgon när vi var med Steppe ute. -6 grader där ute. Jag har upptäckt att nu när det ligger lite snö på taket så blir det lite varmare igen. Men det är väl bra. Hoppas det kommer mer snö. Och sen måste jag ordna min titanborr för sjöna. Man kan ju gå på isen. Och jag vill ha gärna min borr och fiska lite grann. Jag vet inte riktigt hur det blir med Steppi. Ni kanske förstår mig igen, inte riktigt. Oh, ursäkta att jag babblar så mycket. Jag måste verkligen zusammenreißen på tyska. Jag önskar er alla en trevlig söndag. Jag ska snart titta, eller vad vet jag, hur det blev med boken. Den var viktig. Alltså den var viktig, bla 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 bla. Men det var lite kul också. Jag tyckte det var jättekul till och med. Vet inte så riktigt hur jag ska kalla detta video. Egentligen. Naja, spelar inte någon roll. Jag kallar mina Videos i efterhand varje gång på något sätt. Alltså, eller ge dem namn eller rubriker eller hur man nu vill. Okej. Då ska vi ta dagen för idag. Jag tror i Häring det blir intressant idag. Vi är på rätt väg. Helt säkert.